Tjena! Välkommen till vårt nya survival save. Vi påbörjade här för en liten stund sedan och spelade in allt, men jag failade min inspelning så det blev skit. Så nu tänker jag vi ska gå på en upptäcktsvärld istället. Och ni ska då få följa med. Ja, jag och själv Jimmy sitter uppe och gör något. Så får vi se. Du ska inte med dig Jimmy? Nej. Hepp. Bitter som vanligt. Ja, jag får se om jag kan veta mycket grisar än så länge. Och många här magiker som slaktar Jimmy om nätterna. Kanske kan få med ett sånt litet klipp. Ja. Ett svart får. Den ska vi döda. Så. Då gick ju typ 50 block och hittade svartfot. Jag ser till och med villagen från vårt tak. Va? Jag såg inte den från vårt tak. Jag gillar det. Vilket håll ska jag gå då? Vart är det? Vid grisarna. Ja, om du kollar precis rakt ut från så ser du mig snart. Jag vet berg. Här borta, ja. Ser du mig? Ja, du ska gå ditåt. Jaha, jag går åt fel håll. Vi är en village förut nämligen. Jag tänkte att det kan vara kul att gå dit. Men jag hittar inte ens så långt. Men. Springer vi ditåt och hittar svamp också. Roliga svampar. Nej. Jag tänker jag dödar får så man kan göra en säng. Och det är en kyckling som bara kläcker ur ägg. Så. Och till får. Hoppas att Jimmy pekar åt rätt håll också så att jag går åt helvete nu. Ja, men det går rätt håll. Nu ska du bara rakt fram däråt. In i skogen eller mot andra sidan? Och skogen är typ 5 träd. Ja, men ska jag hitta? Nej, andra hållet. In i skogen? Ja, däråt. Rakt fram där. I skogen. Där borta ser trä. Det är ett hus. Så ju. Ja, då var det inte så långt ifrån spån alltså. Nej, jag vände mig precis i spån och hittat. Ja, vårt spån är där ungefär. Ja, ska vi bo här kanske då? Ja, varför bygger vi? 18 raw pork chop för en emerald. Ja. Så elak mamma var idag då. Vad då? Nej, vi ska äta kebab där till kvällsmat från Angela. Ja. Ja, hon bara, den sista gången du får sån här lyxig kvällsmat. Fuck you. Ja. Händer man slår ihjäl en sån här mupp. Varför kan inte klicka på den gröna muppen? Vilken grön? Ja, men ju judarna. Jaha. Nej, jag vet inte. Jag skojar. Jag ska gå och hämta och dricka. Okej. Du får följa med. Vad trevligt. Tyckte jag också att jag gjorde. Nu är vi... På riktigt Jimmy. Vad? Spelar vi in? Ja. Började göra sånt precis när jag gjorde sådär. Nej. Jag explorerar lite åt andra hållet. Ja, det kan jag göra. Jag fortsätter ifrån blacksmithen här och går och kollar lite. Jag såg du. Och kyrka hade vi där. Jaha, var det kyrkan judarna bodde? Här har vi med gröna muppar. Det var ganska stor village faktiskt. Upptäcktsfärd. Jag kan inte sitta på en video och säga jaha, det var där judarna bodde. Ja, det var faktiskt i förra videon som gick åt helsike. Kallade Jimmy alla... Ja, de ser ju ut som det. För judar. Alla med toppar. Såna här hattar, eller vad sa du? Ja, du sa något sånt. Fes. Alla med fes, ja, just det. Ja. Och fes och sån här en turkisk katt. Eller muslim. Ja. Han säger att de är judar i alla fall. Jag tar inget ansvar för det. Ja, men om ni skulle se dem i mitt texture pack så skulle ni också tycka... Jag hittar lamer. Jaha, för ingen har fes i mitt texture pack. Men Jimmy är ju lite annorlunda. Tänker jag lägger upp en bild här i videoklippet på det
På hur Jimmy har det ibland i sitt texture pack. När det kommer upp lite gubbar överallt. Och det är läskigt. Fast han ser inte ut som judar, de ser ut som något annat. Ja, de var faktiskt lite små läskiga. Det var Jag läskigt. hittade lavafall. Mm. Det var lite Hej, skönt. Jag hittade värsta stället att göra öken på. Göra hus på. Jaså? Jaha, jag också. Jag kommer aldrig hitta hem igen. På riktigt. Jag har ingen kompass. Men vad fasen, du får hålla koll på vart det går. Jag går rakt fram. Jag bara vända om sen då. Just nu går jag snett rakt fram. Nu går jag helt snett. Nej, jag borde hitta tillbaka. Ja, hoppas jag. Här var det fränt med lavafallet. Ja, alltså Skalman. Skalman? Ja. Vad har han med det här att göra? Ja, han sa det nu. Kan jag kasta in en kött i lavan eller? Han sa det. Kan jag stoppa in en kött i lavan? Ja, Får jag stegkött då? det beror på om du precis snuddar lavan typ. Nej, nu inte. Oh! Va? Robert, Ja. jag skickar bild till Facebook. Vad har du hittat nu? Skitgrymt ställe att bygga hus på. Ja, men då bygger vi hus då. Du dissade vårt förra hus uppe i... Eller? Ja, kolla den här. Men du har inte skickat. Jag skickar den här. Aha. Jag Då går jag ner från mitt berg och tillbaka till vårt hus. Så möts vi vid huset. Fick du bilden? Ja visst, vi bygger hus där. Ja. Det blir jättebra. Det var ju skapligt waste med all sand och kol och... Ja, minst är det också coolt. Men vi kan ju ta med grejerna vi har där. Där borta är villagen. Då ska vi ditåt. Kanske de får se lite bygga den här videon också då, istället för bara exploring. Det kanske kan vara trevligt. Explorer bara... Jag vet, förband explorer. Åh, jag är lite cool. Nej, jag tänkte på vodkan Explorer. Jaha, ja. Jag trodde det var jag som fick cow tripper. Tipper, inte tripp. Jaha. Men precis när jag har klart en kol så fick du schemat. Ja. Jag bara, fuck. Jag har fått lite kött här nu. Jag har alltså 14 raw mutton, 9 raw beef och 9 raw pork chop. Det är bra. Vi kommer aldrig gå hungriga igen. Men är det här samma village verkligen? Va? Ja, men där är skogen. Vi går in i skogen. Ah! Ha? Rävel. Jaha. Går du tillbaka mot vårt hus eller? Ja. Bra. Mäh. Hör du det? Får den, ja. Är det också vi får den? Vi är inte samma. Jag är vid vårt hus eller i trappen. Är du där? Jag är på väg. Okej, Jag var tvungen att ta en snapchat. Jag kommer aldrig hitta tillbaka till det där coola stället. Det gjorde jag. Jag hoppas att du gör. Jag ser vårt hus. Jaså? Nej. Jag går upp på trappen som jag har byggt. Kolla min fina trappa nu. Det går inte att bygga en finare. Helt jäkla perfekt. Eller hur vi gör ett hus och börjar och så bara dissar vi skiten. Ja, men jag tänker det kan ju... Det såg ut som ett väldigt fint ställe det där. Perfekt om man vill bygga sitt hus. Det är bra att trappen inte ens funkar för att det är en för hög vägg. Jag byggde det nyss. För jag var tvungen att komma ut ur huset. Ja, jag tar sönder väggen bara. Vart är du? I huset? I huset. Jag tänkte ju ta med våra grejer. Ja, Så här ser jag vårt huset faktiskt. Här har vi toppenvåning. Här har vi andra våningen. Våra grejer som jag nu ska ta sönder och ta med. Jag har ingen yxa dock. Nej. Jag gör en yxa. Får du inte? Så där. Du får nog ta kistan då, för jag har fullt. Mhm. Ja. Det är svinlångt att gå upp. Och här har vi vår sista våning längst ner. Det var en dörr, den jag med. Ja, jag droppar en blomma där. Så. Jag tog du med en blomma.
Ja, det är inventoriet. Jag har en spindel efter mig. Har det inte. Jag hade. Han är där. Välkommen in till vår enkla bostad. Ja, jag vet. Jag har varit med och byggt det här. Jag har 9 vit wool, 2 svart wool. 4 den här. Men då kan vi göra sängar. Ja, men inte här. Nej. Så. Ja, då får du visa vart du ska då. Knacka på det. Vi ska ner inte. Ja. Det där var inte så smart. Ja. Kom nu. Zombieslaktaren Robert. Mm. Ja. Säger han som flyr från zombies. Han. Jag skulle kunna fly från en jävla gris om det var så. Det är ett skelett. Ja, jag ser det. Jag flög en pil här. Aj. Du är bara manglaren. Men, gick inte så bra då. Aj. Har du facklar med det? Ja. Vart är du då? Jag springer. Aj, aj, aj. Ja, men du måste se vart du springer också. Vart är du? Där. Oj, oj, oj. Jag är här. Aha. Jag kommer typ 5 meter från huset och du redan tappat bort mig. Men jag hade ju skelett och rädda dig här. Så ja. Bä, bä, bä. Det är ett skelett igen. Skitroliga. Skitroligt. Stockholm, Sweden, everybody bleeding. Jag dödade skelettet. Men du kan ju bara komma efter mig. Nej, för jag håller på att dö. Nej, Jo. nu har du säkert tappat bort mig. Ja. Nej då. Det här är värsta kolgruvan ju. Ja. Kolstinggruvan. Hitåt. Här är massa kol. Ja, jag dödade ett... den här spindel. Vart är du? Jag sprang till vattnet. Okej. Där är det. Oro. Där är det. Var? Rör. Okej. Simmar vi lite. Ska man alltid springa och hoppa framför det går så mycket framåt. Ja. Here we are. Okej. At the paradise. Spränger upp hela paradiset. Ja. Du är inte mycket till hjälp. Nej, men jag kan inte göra så mycket. Du har ju flytt hela tiden här. Ska vi bygga på huset eller på berg eller på det Ja, här? det tycker jag. Ja. Vi måste nog slakta de här snart. Ja, men jag har inget svärd. För det är inget svärd. Jag blir jagad. Åh nej. Du gör så. Blir Så, livrädd. ja. Du gräver ner det. Ja. Det är fjolligt. Så kan vi bygga oss över till den där då. Och sen den då. Nej, jag vet inte hur det ser ut för det är natt. Ja, därför skulle jag följt med mig. Jag följde med dig. Men jag gick ju före dig. Nej, jag är ju här. Ja, Det var jag som visste. Jag visar ju det här stället. Nu ja. Ja. Jag står här. Tja bror. Jag har grävt ner mig lite här då. Och nu förstörde ju pelarna. Nej, Jo. inte mycket. Men på riktigt. Jag kan Ingen mat knappt. Du hade ju massor mat. Jag har en potatis kvar. Jaha, ja. Jag har fått springa som galen. Och nu, vad ska jag nu då? Upp igen. Är det på riktigt? De skjuter visst. på varandra? Ja, de sköter mig med. Jag har inget HP kvar. Nej. Det var väldigt dumt. Ja, jag måste gräva ner mig. Ja, vad fan puttar du ner oss för? Det är jättedumt. Se inte till Jota här nere.
Ja, jag har löst det här nu. Byggde ett litet hus här nere. 4 våningar. Ja, nej, bara 45. Jaha. Hitta diamond. Nej. Verkligen. Lite efter. Ja. Hallå? Hallå? Där. Nej, det är lite cool här. Det är ju mitt i fucking natten alltså. Nej, jag kan inte stå här inne längre. Nu känner vi inget till. Nu är det dags för zombieslakt. Åh gud, jag ångrar mig redan. Vart är mina ätare? Kolla i köket. Har ni inte koll på sina grejer? De ligger i köket. Ofta du till och med vet vart de är. Jag frågade varför de låg i köket förut på laddning. Ja, men. Och varför jag hade kopplat in datorn så är det ett sladd där hon laddade sin telefon. Döda 5 zombies. 6 zombies. Jag äter min sista potatis. Jag hör dig. Ja, det är för att jag minar den, ja. Det börjar bli dag nu. Va? Nej, det kommer en sjätte zombie. Mer zombies. Så. Tusan så var de där. It's my life. It's my life. 2 kol och lite porkchop. Bandit for life heter låten. Heter den det? Ja. Jaha. Ja. Nej men för tusan skelett. Yes, det gjorde den. Jimmy! Kan du komma? Jag har ett hjärta. Och jag kan inte göra något. Du kan väl avleda dem? Ja bra, nu brinner de upp. Jävlar, vad högt det vart. Vänta, jag har inte ett skit. Ligger ett svärd där nere till dig. Oh jävlar. Varför vart jag rädd när jag vet att jag inte har något djur hemma? Va? Ja, jag petade på någonting som kändes som ett djur. Jaha, men du har ingen djur. Nej. Då skulle jag också bli rädd. Just därför jag vart rädd också. Det som jag skulle kunna peta på var fiskar. Men de är inte här. TNT. Här har du ett svärd. Ja, wooden. Ja, duger inte. Eller kött ja. Men på riktigt. Vad? Du tog ut kolen och stoppade in i svärd. Ja, man kan ju elda med svärdet. Nej, det gick inte. Det kan man. Det gick inte. Man kan elda med alla wooden-verktyg. Ja då. Jaha, hur ska vi bygga då? Jag vet inte, men jag tyckte det var ett coolt ställe. Ja, det tycker jag med. Men frågan är hur man ska bygga. Jag kan ju ta bort min lilla cobblestone-byggnad i mitten där, men jag vågar inte när jag skulle. Har du byggt den där? Ja, så det är de 2 lager av. Ja, det var där jag stod på natten. Sen sa jag, fuck det här, jag går ut på zombieslakt. Och då höll jag på där. Ja, okej. Ja, men om du listar ut hur vi bygger ut så kan jag fixa lite mer mat. Jag gillar inte bygga hus. Nej, men behövs lista ut hur vi ska. En plan liksom. Det måste ha en plan som jag säger. Men om vi bygger huset här nedanför, här vid vattnet, Ja. så bygger vi upp det på kullen sen. Alltså, så bygger vi över kullen ner på andra sidan. Birri. Eller det kycklingkött en Hardcore. Okej. Ingen är inte ens Stockholm, Sweden i den här, tror jag inte. Jag lägger lite kött och sånt till fristen. Workbench kan vi sätta ut här också.
Sådär. Rätt. Svärd behöver jag ha ett nytt. Snälla. Vissla inte. Ja. Ta bort den här pinnen. Den var inte så vacker. Fuckar upp vår natur direkt här. No.